Tjena och välkomna till Duellen TV. Idag så har vi ett litet projekt. Vi står just nu på en motorpark. Vi befinner oss ute på Mantorp Park. Och idag så ska vi göra ett test med... två bilar! Yes. Så vi har GR Yarisen och nya Supran. Två stycken trackbilar som vi kör en track battle idag helt enkelt. Och då kommer vi gå igenom olika tävlingsmoment. Och de tävlingsmomenten vi har är konbana, 0-150 till 0. Alltså du ska få 0 km upp till 150 och sen bromsa ner till 0. Sedan så har vi snabbast tid på banan och sen så har vi en duell när det blir en tävling först in i mål. Ja, vi har två stycken grabbar som ska vara med idag. Bilmarknadschefen på Askning Bil är här och kommer att köra. Och sen har vi Johan Andersson. Drifting, proffs, SM-guld har han tagit två gånger tror jag. Så det känns som att det är rätt så givet att de ska vara med idag. Det kommer att bli skitroligt. Fullspäckat schema. Vilken bil som idag kommer att vara nummer ett. Exakt. Om vi kommer att hitta det. Det är inte säkert. Det kanske blir för jämnt i alla grenar. Precis, jag tror det kommer att bli jämnt faktiskt. Det återstår att se. Så vi har tänkt att vi drar igång spexen på bilarna så ni får veta lite mer vad vi har för bilar att göra med. Dags för första tävlingsmomentet. Konbana, ja. Vad tror ni? Vad tror du? Ja, jag tror det blir väldigt intressant. Mm. Det är ju två riktigt snabba bilar vad du gör med, så det kan nog bli jämnt. Mm. Det blir ändå fyrhjulsdrift mot en tvåhjulsdriven bil. Ja, precis. Jag tror nästan fyrhjulsdriften borde ha en liten fördel här. Och som sagt, Yarisen är lite mindre med, så han är ju kanske lite smidigare också. Mm. Vi får se. Vad tror du om att det är? Jag tror på Yarisen. Just på grund av att den behöver inte lika mycket yta för att vända, tror jag. Det är där nog Supra kommer att ta. Okay. Mm. Då får jag väl vara den som säger Supra då. Så får vi se. För nu går det ut på att den bilen som vinner, det är den som kommer snabbast i mål. Från start till mål. Och då är det konbana, slalom hela vägen. Från start, sen blir det en rundpall här vid bilarna. Och sen tillbaka då. Och så klockar vi bilarna. Ser vi vilken som är bäst. Ja, vi börjar med Jarl så. Yes! Supran kommer att ta det här. För det vi vet är ju som tidigare när ni såg spexen, detta är ju en fyrhjulsdriven bil mot en bakhjulsdriven, tvåhjulsdriven. Och att köra med fyrhjulsdrift, en Yaris, alltså jag tror ju det är drömmen att köra konbana så här, att det är väldigt roligt, mycket grepp och sådär. Men frågan är, kan Supran ta det här? Det ska bli intressant att se. Ja. Är det roligt att köra? Ja, alltså det är skitkul. Jag är inte van att köra på tid så här heller, så det blir en ny aspekt, men det är jättekul. Supran kommer bli väldigt intressant här med faktiskt. Ja, ja, vi byter bil då. Absolut. Ja, grymt. We'll be right back.
den tiden, vad sa vi nu, det var ju nästan vad jag sen också fick. Det är ju jäkla lika. Det passar att Johan som har den här bakgrunden och att det är samma person. Då kan man inte jämföra förarna, utan det är samma person. Då tänker jag att vi säger inte mer till er. Ska vi fråga Johan sen vad han tycker? Om han tror att Supran gick snabbare eller om jag sen gick snabbare. Och så presenterar vi deras bästa tider. Skitspännande det här. Jag har ändrat mig, jag tror på Supra. Vändningarna såg bättre ut. Ja, jag tror varit väldigt jämnt. Jag kan inte säga vilka som är snabbast. Jag tror var väldigt jämnt. Vi kan vara ärliga och berätta att det var ju nog mer lika än vad vi kunde tro. Det är ju inte ens en sekund mellan. Det är ju mindre, är det ju. Jaresen körde på 32,92. Och Supran på 32,90. Oh! Vad är det då? Det blir ju 100-delar. 200-delar. Ja, jag sa att det skulle bli en. Två helt olika bilar som fortfarande visar sig vara jävligt bra på kundbana och klick. Ja. Det är nästan fel marginalen för hur snabbt du startar timen. Liksom. Då var det dags för deltävling nummer 2. Vi kommer att köra med bilarna 0 till 150 till 0. Supran är ju en tvåhjulsdriven bil med automatlåda och även med paddlar kan man ju köra på den. Och sen har vi ju Jaresen då som kör manuell låda och fyrhjulsdrift. Det är ju liksom en bil som väger mycket mindre än den andra, men den som väger lite mer har ju mer effekt. Så det som ska bli roligt här, det är att vi kommer ha två stycken som kör. Det kommer vara Johan i Supran och Linus i Jaresen helt enkelt. Svårt att säga vem som tar hem det här, för vi har fått känslan av att de är väldigt lika. Då kör vi igång! Tävling nummer 2. Det var ändå en ganska stor skillnad på dem faktiskt. Ja, det var det. Men ska vi gå bort till dem och prata? Mackan är här. Rescue-bilen är här. Och det är dags för tävlingsmoment nummer 3. Snabbast varvtid. Så det vi kommer göra nu, grabbarna är ute och testkör lite. Och jag och Matte ska faktiskt åka med. Där kommer vi då klocka bilarna och se vilken får snabbast varvtid. Där vi kör rullande start och försten i mål. Av att säga och döma så tycker vi att det har varit jämnt fortfarande hittills. Det är klart det har varit en lite större bromssträcka mellan Jaresen och Supran. Supran var ju betydligt snabbare, men kan jag ändå tycka att Jaresen höll sig väldigt goda mot. Tänk ändå, det här är en trecylindrig motor. Jag tycker att man ska vara väldigt imponerad. Matte vill ju självklart ha Supran, för han är ju supertorsk ju. Det var knappt så jag fick bestämma själv, men jag kan ändå känna glädjen av att ha fått köra båda bilarna tidigare och jag tycker de är helt övergrymma. Men då får man ansiktsuttryck. Sjukt kul, jag har aldrig kört på tid överhuvudtaget så här på bana sådär, men det är ruskigt kul att jaga klockan med runt banan. Man använder helt andra muskler i armarna och allt sådär. Är du mer spänd när du kör så här nu? Ja, det skulle jag säga. Ja. Dels kanske lite för att det inte är en vanlig sportstol, utan du sitter och liksom håller fast dig så mycket som möjligt. Men det är alldeles just inbromsningarna. Fan. Man är ju nästan lite rädd för att bromsa in. Liksom. Precis när man kommer ner här 180 blås och drar i handbromsen, det är inga problem. Men så fort man kör rakt och ska bromsa. Liksom, det känns som att det hör inte till din natur. Nej, verkligen inte. Ja. Men jag måste säga att det är ruskigt kul att köra fort runt banan med. Alltså. Om vi ser så här då, Linus. Du har ju kört lite innan. Du är ju ett motorfreak. Vad har du för erfarenhet av tid då? Vad kan man hamna på, tror du? Nej, men Supran är väl kapabel att köra under 1.30 om man får till det bra. Liksom. Idag kanske det är lite för varmt för det, men det tror jag absolut. Jarisen är väl inte riktigt där. Inte som den där är, helt standard. Ja, visst, det går med rätt förare, absolut. Jag tror inte vi är där idag.
På Jaresen kanske vi landar på någonstans 1.33. Supran kanske någonstans 1.31, 1.32 någonstans. Kör vi. Duellen och snabbast varvtid. Jag är redo med Go Baby Go-flaggan och nu har ni kört klart. Ansvarig vill jag inte säga att jag är, men jag är ansvarig för flaggorna. Flaggansvarig. Alfons får vara kameraman. Ja. Och sen har vi Kim. Också kameraman. Fotograf. Ingen assistans med automatlåda som Supran. Så även fast det var lite marginaler där mellan Supran och Jarisen i den här sista duellen då, så skulle jag väl ändå säga att Supran fick sig en välförtjänt vinst. Men den är också nästan typ 300 000 dyrare än en Jaris ungefär. Supran kan ligga runt 600-700, en Jaris runt 350-400, så ja, det har man. Det är ändå
200-300 000 i skillnad. Det är klart det hade varit tråkigt att få pisk av en Yaris, va? Men det var ju väldigt, väldigt likt. Väldigt likt. Kronbanan var ju otroligt jämnt och det var inte så stor skillnad på 0-150. Och idag så har jag fått tiden här när vi har kört med Yarisen och det har landat på 1.36. Det är varmt idag. Och om förutsättningarna hade varit lite annorlunda, kanske styvare fjädra, fått ner den lite mer på backen, för just nu så liksom, den har inte så bra tyngdpunkt, och sen lite bredare däck, då tror jag att den hade gått ännu bättre. Så jag tycker från förutsättningarna så har det här varit toppenbil, verkligen. Vi får väl se vad grabbarna säger om Supran. Okej, första varvet, då kör du på 1.30.45. Oj, oj, oj. Och andra varvet, 1.30.14. Precis över den. Ja. 1.30.14. 1.30.14. Vi fick ju, eller Linus fick, 1.36.01 och 1.36.06. Så en sak är vi säkra på, det är att vi har en här som är jävligt bra på att sätta liknande tider. Men det fick vi veta sen innan vi skulle köra det här racet också. Vi har ju Supran mot Yarisen i kronbanan. Det var 200 delar. 200 delar, så det var inte mycket. Men där tog ju Supran hem priset. Sen har vi nästa delmoment, var ju 0-150-0. Där var det ju lite större marginaler. Vi snackar om en 3 sekunders skillnad, men fortfarande. Ska vi inte backa för det, utan vi får så jämföra bilarna i hur de är som prestandamässigt och även prismässigt. Får vi inte heller glömma. Och sen nu även då våran snabbast varvtid som ni fick höra på nu och duellen. Skitroligt. Ja, Supran ligger på strax över 700. Yarisen med ett circuit pack ligger på 426. Så att, det är ganska stor prisbild. Ja, den ligger på 715. Det skiljer 290 000. 290 000, så det är rätt mycket skillnad. Så det kan man ju ändå säga att det är ju bra att Supran ändå kanske har det lilla extra, men inte så stor skillnad i dagens track battle, skulle jag väl säga. Du får ju väldigt mycket bil för pengarna med Yarisen, kan man ju lugnt ta och säga.